Stockholmsbörsen inleder den här veckan nedåt och storbolagen har det tyngre än breda index har. Och Wall Street ser betydligt starkare ut där framförallt Nasdaq kommer rekylera upp från i fredags. Varmt välkomna till måndagens börskoll. 340 personer i Sverige får gå från Nibe, vd Erik Lindqvist, om varför han rycker plåstret rejält. Så vi har Embracer som rusar och Yubico som rasar. DNBs Anders Rudolfsson är med i studion för att ge sin syn på det mest spännande från börsen idag. Och så ska vi titta närmare på varför Feds räntebana är så bräcklig. Felicia Åkman om veckans viktigaste makro. Men vi börjar på Stockholmsbörsen som ju har surnat till ytterligare veckans första handelsdag. Samtidigt om vi drar ut kurvan så är det ju positiva tendenser. DNBs mäklare Anders Rudolfsson, välkommen till sändning. Ser du att Fed kan sätta stopp för den här optimismen som vi ändå har haft på börsen? Ja, nu har de ju möte då på onsdag och det kommer inte komma någon sänkning då utan jag skulle tro att de efter två månader med lite mer så att säga, högre inflation än marknaden har tänkt sig så skulle jag väl tro att man kanske, det finns en risk att de är lite mer hawkish om kommentarerna. Men samtidigt så är ju så trenden är ju fortsatt ner och det vi såg i den sista siffran som kom så var det ju faktiskt det här som har varit det jobbigaste att få ner, det vill säga serviceinflationen som var lite bättre än väntat. Men jag tror ändå att marknaden kommer att vara mer fokuserad på det som man kallar för en dotplot, det vill säga de olika Fed-medlemmarnas syn på hur man ser eller räntebanan kommande 12 månader. Sådär. Men förväntningen ligger ju på att den första sänkningen blir 1 juni. Mm. Vi kommer prata om det lite senare i programmet, men det jag funderar på är att börsen har gått så bra trots att man nu räknar med att det kommer vara färre räntesänkningar. Vi ser att det är räntekänsliga bolag som går bättre på Stockholmsbörsen idag. Hur du ser på hur man kan sätta tonen för börsen framåt? Ja, jag tycker ändå det är intressant. När vi satt här i slutet av eller början på november, sedan dess är ju börsen upp 4 månader i rad. Och då, när vi var i december ungefär, då hade ju marknaden prisat in 6 räntesänkningar under 2024. Nu är man ju nere på någonstans 3-4 och det är ju ungefär i nivå med det Fed är. Så jag tycker ju att det har man nog redan prisat in. Och sen har ju då sista veckornas uppgång på räntan från 2-2,20 någonstans upp till 2,40 eller från 2-2,30 ungefär har ju varit, så här, har ju marknaden tagit förvånansvärt bra. Det vi har sett i USA är ju mera att så de här så kallade AI-bolagen och techbolagen som har sett en viss konsolidering den sista veckan medan övriga bolag som materials och industrials och så här har ju klarat sig ganska bra. Så att fortsatt är det ju inte mycket till korrigering och vi har ju fortsatt upp året ganska mycket, 7-8% på Standard & Poor och Nasdaq och Semiconductors är upp nästan 40% i år. Så det är inte så konstigt kanske att det lite anplanar ut efter väldigt starka månader. Mm. Om vi går till Stockholmsbörsen då, storbolagsindex har lite tuffare än breda index, ner ungefär 0,5% där Ericsson tappar 3%. Ericsson har ju pratat om att man skulle få en normalisering i 5G. Nu så går en partner ut och liksom varnar för oväntade försvagningar. Vad ser du händer här? Ja, det var ju deras kontraktstillverkare Jabil, amerikansk kontraktstillverkare som sagt och som då rapporterade i fredags. Och rapporten var bra i sig men man gav ju en lite mer försiktig guidance för innevarande kvartal. Och där är det väl så att Ericsson har ju tidigare sagt att det kommer att vara lite avvaktande under första halvåret. Så jag tycker kanske att ur det perspektivet så borde det inte komma som en överraskning att Jabil kom med lite svagare siffror i sig. Men man kan väl tolka lite grann som så också att vi kanske går in i en fas där nyheter tolkas lite mer negativt än det har gjorts under första delen av det här under januari, februari. För då var det ju faktiskt så att alla nyheter tolkades positivt. Som snarare kanske var lite överraskande. Ja, lite så kanske. Men jag tycker ändå att det risken för Ericsson i det här perspektivet, och det är kanske därför kursen går ner, det är att man kanske skjuter på den här förbättringen ytterligare något kvartal som Ericsson tidigare pratat om just för 5G. Mm. Tänkte ta det på tempen där med Boliden idag också, kapitalmarknadsdag, där man säger att man ska höja sin investeringsprognos här för året med 1,5 miljard. Samtidigt så har man ju haft det ganska tufft här nu senast. Det har varit strejken i Finland och det har varit en kall januari som har dragit ner på tempot där. Vad säger du? Hur mår Boliden om man får ställa en sån öppen fråga?
De har haft otur med Rönnskär som brann också. Så det har ju, 2023 är ju ett säkert bolag, ett år som Boliden glömmer snabbt. Liksom. Men jag skulle ändå säga att det som har hänt sista tiden är ju att om du lägger, de har ju en väldigt skarp eller en ordentlig får jag säga, fokusering mot metallpriserna. Det är ju viktigt att kolla vad som händer med metallpriser. Och skulle man sätta upp en basket av guld och koppar och några av de metaller som de har så i sin produktion och jämför det med aktiekursen, då skiljer det ungefär 30%. Alltså normalt ska de där följa varandra ganska väl ju. Men nu skiljer alltså 30, den här spreaden mellan basketen och aktien är ju 30%, och det är i historiskt perspektiv väldigt, väldigt mycket. Jag skulle ändå tro liksom att tittar vi på prognoserna som ligger så är ju Q4 var ett sämre kvartal än väntat. Det var tuffa komps. Q1 kommer också vara relativt tufft. Men jag tror att under liksom året som kommer och kanske framåt andra halvåret så kommer ju alltså vinstförbättringen komma successivt för Boliden. Vad kommer att känna den här spreaden av? Varför har man legat så långt efter? Ja, det har väl att göra just med att man har haft många saker som har gått emot dem. Och jag tror att det har ju varit också en diskussion liksom på hur de guidat konstigt och lite. Det har ju ett ganska stor spread får man säga mellan vad analytikerna har legat och vad bolaget har rapporterat. Och då blir det också en rätt så avvaktande syn. Och sen tror jag marknaden vill äga bolag som liksom har en earnings momentum. Och det har inte Boliden just nu, utan det får man vänta med tror jag ett par kvartal till när det kommer. Men för den som liksom vågar titta in i ett längre perspektiv, kanske 2 år. Så är det väl ett intressant läge. Kursen är ju ganska pressad för närvarande. Men då är vi inne på, kan hända mycket på 2 år. Ja, verkligen. Men det är inte bara Boliden som har det tufft. Värmepumpbolaget Nibe har ju gått från liksom väldigt höga aktiekurser till att nu liksom vara historiskt pressade. Idag så meddelar man att man sparkar 340 personer i Sverige. Det här får ju aktien att stiga. Det här tycker man är positivt. Men hur ser du just på Nibes utveckling? Ja, man annonserade ju redan i samband med rapporten att det skulle komma ett antal neddragningar. Mm. Och det här är första steget. Och man säger också att en del ska komma även utanför Sverige. Lika mycket till, om jag fattar det rätt. Ja. Och det är väl ändå så att det här var ju en stor, stor vinnare naturligtvis under 2020 och 2021 när vi hade väldigt, väldigt höga, framförallt då 2022 när vi hade väldigt höga energipriser. Tittar på vad som har hänt sedan dess så är ju en enorm skillnad i hur mycket gas som man producerar. LNG-leveransen har ju gjort att gaspriserna är ju nere på alltså extremt låga nivåer. Och det innebär ju att man kan ju få billig energi än att använda en värmepump. Så det är just den här spreaden som är utmaningen för Nibe att hantera. Det kommer att krävas mer subsidier förmodligen för värmepumpar för att liksom hålla konkurrenskraften kvar gentemot gas. Ja, nej, men för Gert-Erik Lindqvist, vd för Nibe, han är inne på just det att det går så bra för de alternativa liksom, sätten att värma upp då, och att det blir såklart negativt för värmepumparna. Å andra sidan borde man inte som företag kunna vara konkurrenskraftig utan stimulanser? Ja, så är det väl. Och det är väl det som är utmaningen just för Nibe. Man har ju haft en väldigt stark position under en lång, lång period och också kunnat tagit bra betalt för det. Man har haft bra marginaler och nu känns det väl som att man liksom tvingas in i en situation där alltså affärsmodellen lite mer utmanas än man har haft. Och det kanske inte heller finns så många bolag att förvärva som man har gjort tidigare. Så att nu testas väl liksom ledningen på hur man ska ta det här nästa steget. Mm. Och vi hade faktiskt med vd Gert-Erik Lindqvist lite tidigare. Han säger att det här är tredje gången någonsin som Nibe sparkar personal. Och han förklarade då varför man väljer att riva plåstret nu. Under min tid här på Nibe har jag varit med om neddragningar 3 gånger. Detta är tredje gången. 92, 93, 2007 och nu då 2024. Och avsikten med våra program har alltid varit att vi avvaktar lite grann. Vi kommer utifrån en god lönsamhet. Och när vi väl gör förändringen, då gör vi den en gång. Så det är målsättningen den här gången också. Vi ska inte smådötta. Det här är ett så stort ingrepp. Och det bedömer vi kommer att räcka. Så det finns ingen agenda om att vi skulle komma tillbaka en gång. Utan nu gör vi det här. Det är smärtsamt. Riva av plåster som en del kallar det på modern språk. Och sen ska vi vidare.
Och hela intervjun med Gert-Erik Lindqvist finns på di.se. Ja, man ska inte hålla på och dutta. Den här tydligheten uppskattar man ju från Gert-Erik Lindqvist. Men är det tillräckligt för att man ska komma på banan igen? Man har ju över 21 000 anställda. Mm. Ja, är det någon som vet det här bäst så är det de själva, tror jag. Mm. De är som man säger där. De har ändå hållit på med en fantastisk track record, får man säga. Så att jag skulle tro att... man vet nog vad man gör. Det är väl upp till aktiemarknaden liksom att bestämma sig för. Liksom, tror man på det här? Är det tillräckligt? Ja, det tror jag vi kommer kunna. Vet vi inte förrän som kanske 6 månader. Men det är ändå, nu går vi in i en fas där normalt alltså olje- och gaspriser går ner ytterligare. Det går in i en varm sommar, så att vi får väl se liksom hur det här kommer att se ut. Jag hoppas naturligtvis att det räcker med det där. Mm. Det är tråkigt när man tvingas dra ner personal. Vi ska ta oss till ett av dagens stora rus. Det handlar om gamingbolaget Embracer, Anders. Vi ska titta vidare på dem, för att de hade ju en intervju med Saber-köparen, alltså Matthew Carr, som då köper tillbaka delar av Saber från Embracer. Den här intervjun verkar ju ge bra effekt för bolaget. Han liksom ger väldigt tyngd där åt både Lars Wingefors men också till hela Embracer. Har du några tankar om den här affären som har gjorts och kommunikationen efteråt och var man nu kommer landa någonstans? Ja, det är först en ganska komplicerad affär, det är första man kan säga. Men för Embracers del så är det naturligtvis positivt att man blir av med en verksamhet som faktiskt förlorar pengar. Och sen blir man av med sin Rysslands exponering som folk absolut har velat liksom ta bort tidigare. Tittar man på det de behöver göra så är det ju att liksom få ner kost. De har lovat att det kommer att komma fler försäljningar här. Och jag tror nog snarast det man ska titta på mer än att titta på just den där specifika affären. Jag tror marknaden blir rädd för det, affären är ju konstruerad så att man ska vara betald senare under året. Och jag tror att vi har ju sett andra bolag faktiskt som Bonava och andra som har haft verksamheter i Ryssland, så har de ju faktiskt tvingats till annan köpare så småningom. Så man är inte säker än på att affären blir av. Blir man ju inte förrän man börjar få betalt. Så jag tror att det satte sin press i fredags. Ja, och på tal om det du säger med att det kommer bli mer affärer, för det säger ju Lars Wingefors. Jag tog ändå fasta på det i Matthew Carrs intervju när han säger att nej, det fanns andra spekulanter, men där var priset så himla dåligt. Så det här var den naturliga affären. Det talar inte så gott inför kommande affärer, om man behöver sälja ytterligare delar av bolaget. Jag liksom läste ut en liten detalj där. Ja, nu har ju han ett eget intresse eftersom han var med och startade det där bolaget. Så han pratar väl kanske i ett eget perspektiv lite grann också. Men jag tror väl ändå liksom att det är ju upp till bevis. Det är ju så pass många kvartalsrapporter som Embracer liksom inte riktigt har levt upp till förväntningarna. Så jag tror att det här kommer ta några kvartal och liksom återta förtroendet från aktiemarknaden. Jag tycker ju ändå inte att man ändrar sin tidigare prognos om vad man ska leverera för året. Och skulle man liksom titta i vad... Och nu säljer man delar av det här. Sen finns det ju annan. Man har ju spekulerat att det finns... Är det Gamebox? Gearbox, ja. Gearbox, mm. Där som man pratat om, som också skulle kunna vara upp till försäljning. Och gör man en sån försäljning och tittar på vad är bolaget värt efter det, så det blir som en sum of the part. Så då är det ju fortsatt liksom, det leder till bra kassaflöde som i sin tur får ner nettoskuldsättningen. Så det är möjligt att man måste kanske titta lite grann runt hörnet här igen på Embracer innan man vågar ta det stora steget ut liksom och verkligen gå lång i Embracer. Men än så länge ser man ju inga som täcker sina kortningar, och man får nog börja syna det. Det är då först tror jag sen start och take off liksom. Mm. Ja, spännande. Mm. Ett bolag som ju verkligen took off och var på väg mot månen var ju cybersäkerhetsbolaget Yubico, nya rekordnivåer i februari efter noteringen, men har ju fallit tillbaka kraftigt sen dess, tappar 17% idag. Mm. Anders, ser du att det är en vinsthemtagning som sker här? Alltså, dels har ju DI gått ut och sagt att det kan komma försäljningar för såna lock-up försäljningar. Idag så var en annan tidning ute och sa att det kommer förmodligen kommer att komma sådana också, så att det liksom, det blir en double whammy men när det här gäller såna här lockout blockförsäljningar. Men jag skulle säga att det kanske är så att jag måste nyansera bilden lite grann. Det här är ju ändå ett bolag som Bure startade ju den här spacken en gång i början, och det var ju för att man ville liksom komma upp i storlek på bolag för sin egen del.
Så de äger ju 17%, de har också dessutom en option som man kan få köpa ytterligare 5%, och då hamnar man i 22-23% ägande. Så de kommer ju inte vara säljare, och de har dessutom inte en lockup går ut för 6 månader. Ytterligare 6 månader. Det gäller även familjen Ehrensvärd och det gäller även vdn. Så att jag tror att de ska räknas bort från den här diskussionen. Jag tror marknaden kanske inte riktigt har uppfattat att det är faktiskt lite längre fram för just dem. Sen kan det naturligtvis finnas andra som vill sälja nu när det finns möjlighet. Och jag har ingen insyn om det kommer ske eller inte. Sen får man inte glömma bort det att aktien har gått väldigt, väldigt bra. Och det var ju efter en fantastiskt stark Q4-rapport som kom där orderingången var upp liksom uppåt 85% year over year. Så det kommer ju bli ett bra år och man kommer att växa in i sin värdering successivt under året. Men jag tycker ju själv kanske att det här är en väldigt stor korrigering för någonting som man spekulerar i. Och jag menar, indirekt för mig, så om man nu tror att man skulle få köpa aktier med rabatt, så har ju marknaden redan tagit hand om den rabatten genom den här uppgången, nedgången. Mm. Nej, men bara för tydligheten skull kan vi ju säga att det är flera storägares lockup-avtal som löper ut idag. Men vi har ju inte kommit några uppgifter om några försäljningar. Men givet då den kraftiga uppgång och den ändå nedgång som vi har sett här sedan någonstans mitten på februari. Mm. Vad tänker du om Yubico framåt? För liksom alla är inne på säkerhet, och andra sidan ett bolag som är ganska högt värderat. Absolut, och det var absolut väldigt högt. Men det är ju så att de har också en väldigt hög tillväxt. Man växer in i det här. Jag tycker cybersecurity som helhet är en sektor som de flesta borde vara, ha någon typ av exponering emot. Eftersom tittar man på det som har kommit sista tiden och sista halvåret, så har det varit, det är ju någon typ av attack i princip varje dag. Mm. Det här kommer ju bara fortsätta, och det kommer att växa ännu snabbare med AI och generativ AI, för att de modellerna går ju också framåt. Så här är det ju ännu mer förmodligen investeringar som behöver göras. Och det finns ju prognoser på hur stor den här sektorn kommer, hur mycket den kommer att växa över tid. Alltså det är ju enormt höga siffror. Så att vi får se. Yubico är ju ett av få bolag som vi kan investera i Sverige, men i USA finns det ju jättemånga bolag, och flera av dem har ju rapporterat väldigt starka siffror här för Q4, så att man får ju fortsätta följa det här. Mm. Kommer vi göra, och vi kommer också fortsätta följa dina tankar och analyser. Stort tack Anders Rudolfsson för att du kom hit. Tackar. Och med det så ska vi vidare. Vi var inne och pratade lite om det med Anders Rudolfsson. Veckans huvudnummer, även om ingen sänkning ligger i kortet, är ju onsdagens räntebesked från Federal Reserve, där vi både får nya prognoser och en ny räntebana. Återstår då att se hur det också påverkar börsen. Men det här är också första gången sedan centralbanken började signalera att höjningarna var över i slutet av 2023 som vi alltså får nya prognoser och en ny räntebana. Och Felicia Åkerman, DIS analytiker, gästade tidigare och sa vad det är hon kommer att titta efter framförallt. Det är just prognoserna som är det intressanta här. Och de flesta väntar sig att man kommer skriva upp både tillväxt- och inflationsprognoserna. Men det är särskilt inflationsprognoserna som vi kommer kolla på. Dels för att det är där vi väntar oss den större rörelsen. Men också för att de informerar ju räntebanan. Och i den förra räntebanan, där vi såg 3 sänkningar i år, eller där centralbanken såg 3 sänkningar i år, där var marginalerna väldigt små. Det räcker egentligen med att typ 2 ledamöter vid det här mötet säger, nej men vet du vad, jag tycker att inflationsprognosen just nu, den ligger lite obekvämt högt. Jag vill nog se 2 sänkningar i år istället. Och då skiftar hela banan ner. Så att de blir jätterelevanta för att de påverkar en räntebana som redan var ganska svag. Sen vet vi också att de kommer ägna en viss tid under det här mötet att prata om QT, det vill säga kvantitativa åtstramningar, det vill säga att man bantar sin balansräkning och säljer amerikanska statsobligationer. Det är en process som har pågått ganska länge. Den har gått ganska smidigt, kanske till och med smidigare än vad Fed tänkte att den skulle göra. Men vi vet också att de pratar om att avsluta den processen kanske i år, kanske i början av nästa år. Det är någonting som, det handlar egentligen inte om penningpolitik som vi är vana vid att tänka på det, alltså att stimulera eller strama åt ekonomin. Men det får väldigt liknande effekter när man gör det här. Så det är värt att hålla ett öga på hur de kommunicerar kring det, för det kan liksom väga upp till exempel för lite senare lagda räntesänkningar om man väljer att köra på och avsluta det lite tidigare. Så att hela den diskussionen blir intressant och den inleds nu med det här mötet. Mm. Och här i mars så förväntar sig ju 1% att vi får en räntesänkning. Så att det är inte så troligt. En junisänkning får vi väl ändå säga enligt CME Fed Watch finns på tapet.
än. Men hur ser du på liksom sannolikheten eller risken för att Fed faktiskt avvaktar, givet det du ändå säger här om att räntebanan är ganska så, liksom, den är inte så stark? Nej, precis. Jag skulle definitivt säga att risken har ökat för att man avvaktar. Och det ser vi också i prissättningen på marknaden, att investerarna ser en sån risk. Det har varit en ganska tydlig rörelse det här året med att man har börjat prisa bort sänkningar som man tidigare trodde på. Däremot så skulle jag ändå slå ett slag för att det finns en kalendereffekt här som är värd att hålla ett öga på. Fed, som de flesta centralbanker i demokratier, är ju en oberoende centralbank och de fattar sina beslut baserat på hur ekonomin ser ut. Men de kan inte helt skärma sig från vad som händer i den politiska kalendern. Och efter junimötet så kommer det vara verkligen full rulle i det amerikanska presidentvalet. Och det är svårt som centralbank, tror jag, att gå in i liksom, slutspurten på en ganska jobbig valrörelse antagligen för landet och säga nej, men nu ska vi börja rucka på saker här. För att man riskerar att hamna i ett läge där man får kritik för att gynna en kandidat eller missgynna en annan kandidat. Och när vi då har framförallt en kandidat den här gången, Donald Trump, som inte är den som drar sig för att liksom slå till ordentligt på ett sätt som andra politiska kandidater i USA historiskt inte har gjort och inte har något problem med att liksom ifrågasätta till exempel centralbankens oberoende. Jag tror man har det där i bakhuvudet ändå som en faktor att det vore skönt att få fart på sänkningarna innan vi verkligen går in i valrörelsen och har det avklarat. Liksom. Så att, värt att hålla ögonen på. Jag tror nog fortfarande att det är en junisänkning som är huvudscenariot, och det verkar vara huvudscenariot för de flesta analytiker och även för investerarna. Men risken har helt klart ökat. Mm. Ja, nej, men för samtidigt liksom att man då har den här kalendereffekten och Donald Trump som ju redan har varit ute och lite sagt att Fed sitter i knät på Biden-administrationen, så fick vi både inflations- och producentprisutfall i förra veckan som ju faktiskt pekar lite åt fel håll mot vad Fed vill se, och att amerikanska ekonomin fortfarande går ganska starkt. Gör det ändå, nu är det här bara liksom två mätningar, men om man drar ut den bilden, ser du att den amerikanska ekonomin är för stark, så att man behöver fortsätta ha en åtstramande effekt längre? Men det är just de två mätningarna som var en sån påminnelse om hur otroligt stark den amerikanska ekonomin fortfarande är och hur svårt det är att sänka räntan i ett sånt läge. Normalt sett så gör man ju inte nödvändigtvis det. Det jag ändå tar fasta på någonstans är att jag tycker att signalen från Fed, framförallt genom Powell, som brukar vara ganska, känns som att han brukar vara ganska bra på att kanalisera vart merparten av ledamöterna står. Han är inte den typen av centralbankschef som framförallt företräder sig själv när han talar, utan han försöker verkligen att företräda var mitten befinner sig. Signalen från honom är ändå att de gärna vill sänka, tror jag. Det är mer en fråga om att få lite, när man har det här utrymmet fram till juni på sig, så kan man ju lika gärna passa på att köpa sig lite mer förtroende kring det där. Men det är klart, framförallt när producentpriserna kom in och även de var högre, det är ju inte liksom något vi normalt sett lägger mest fokus på av inflationssiffrorna, men även de var högre än väntat, så skavde ju de där KPI-siffrorna ganska mycket. Och vi får relativt snart en PCE-siffra. PCE är ett annat inflationsmått som vi brukar prata mycket om, eftersom det är det som Fed framförallt fokuserar på. Den mätningen tror jag blir jätteviktig för hur man ska tänka kring helhetspusslet här. Skulle de siffrorna också komma in högre än väntat, och till exempel framförallt liksom om man ser hända med kärninflationen på tjänstesidan, en sån grej som Fed har pratat jättemycket om. Och det skulle komma in högre än man hade väntat sig och högre än vad centralbanken själv har sett tidigare. Ja, nej, då börjar vi nog verkligen se risk här. Mm, ja, nu, så att man tar inte chansen att sätta igång i juni bara för att inte påverka det amerikanska valet, utan då kommer man ändå fokusera på amerikanska ekonomin och inflationsbekämpningen i första hand. Precis, det tror jag absolut. Jag tror huvudfokuset ligger där. Det är mer ifall man liksom står och väger lite grann. Då kan juni vara ett skönt sätt att få fart på det. Jag kan snarare tänka typ ett sånt här scenario att vi prisar just nu tre sänkningar i år. Alla prisar, eller alla, men det finns en majoritet som ändå prisar in en sänkning i juni. Fed kanske tänker, okej, ekonomin går fortfarande starkare än vi hade tänkt. Vi skulle gärna se lite mer, men vi vill komma igång innan valrörelsen. Vi sänker i juni och sen kanske vi klarar det. Alltså det är ett scenario man kan tänka sig, att det inte blir några fler sänkningar i år. Det är just sådana grejer som vi hoppas att kunna få veta mer utifrån den här räntebanan. Så att junisänkningen är viktig, ja, men det är nog minst lika viktigt vad som händer med resten av de här sänkningarna som vi har tänkt oss. Den här varningen som vi hade jättemycket förra året om högre räntor under längre tid, den är i allra högsta grad aktuell även efter att vi har fått en första sänkning. Styrräntan är fortfarande hög, även om vi sänker den
25 punkter. Liksom. Så att det är sådana scenarier som kan liksom utmärka sig när vi har lite mer information. Och det kommer vi nog ha till junimötet skulle jag tro. Mm. Ja, vi ska ta oss tillbaka till gruvornas värld. För på tal om Bolidens kapitalmarknadsdag och ökade investeringar där så har ju både nuvarande och tidigare regering uttryckt att de vill satsa mer på prospektering och att Sverige i längden ska ta till bättre tillvara på de metaller som finns här i landet. Vi bjöd hit Lars-Olof Nilsson som är partner på Evli Corporate Finance som menar att det fortfarande går för långsamt och att mindre aktörer har svårt att hitta finansiering. Nej, så jag tror att det går åt rätt håll, men det går inte så fort att ändra lagstiftningsprocesser eller tillståndsgivningsprocesser och effektivisera dem. Man kan tänka sig parallellen till vaccin vid covid när pandemin kom. Då gick det att göra väldigt mycket på kort tid som i normalfallet var helt omöjligt. Och den typen av skifte kanske vi inte kan förvänta oss i det här fallet. Men det skulle ju överraska positivt om det skulle hända något sånt. Och finansieringsbiten var du inne på också. Mindre aktörer har svårt att exakt. Ta in pengar. Exakt. Min poäng är närmast att skulle man övertyga investerare om att det faktiskt har blivit bättre klimat så tänker jag att successivt får man med sig investerarna också som en följd av det. Sen beror ju alltihopa såklart på en tro på prisnivån. Alltså att vi kan bryta det här på ett lönsamt sätt. Vi kan inte se en återgång av priserna till slutet på 90-talet för då blir det inga gruvor kvar i Sverige. Utan de behövs ju på den här nivån eller högre. Man kan snarare konstatera att ska vi få fram så mycket metaller av olika slag som vi tror oss veta att vi behöver som en följd av den gröna omställningen. Då är det ju troligt att vi behöver betydligt högre priser än vad vi har idag för att få fram det. Mm, och det skulle i så fall kunna gynna den här näringen då i Sverige. Om vi tittar på bolag som, vi har pratat om Boliden och Kaunis Iron till exempel. Men vad finns det fler för bolag som är så att säga väl positionerade om vi då får till en bättre tillståndsprocess och om det blir lättare? Alltså det finns ju Dragon Mining har Fäboliden i Lycksele, en guldfyndighet. Beowulf Mining har Kallagruvan utanför Jokkmokk. Copperstone Resources har Viscariagruvan utanför Kiruna. Som tre exempel. Mm. Vi har Botnia Exploration som håller på att starta en gruva i mindre skala i också i Lycksele, Fäbotjärn. Ja. Gamingbolaget Embracer rusar 15%, det efter att försäljningen av delar av dotterbolaget Saber Interactive fått tummen upp från flera analytiker. Ålandsbanken skrev i sitt morgonbrev att de nu ser positivt på aktien då citat värderingen är för attraktiv för att ignorera, slutcitat. Aktien är nu tillbaka på ungefär samma nivåer som innan man meddelade Saber-försäljningen. Och ögonstyrningsbolaget Tobii tappar 9% idag. Bolaget levererar eye-tracking till Sonys VR-headset och Bloomberg rapporterar med hänvisning till källor att Sony nu pausar produktionen av headsetet tills de jobbat igenom sitt lager av osålda enheter. Och Tobii-aktien har ju redan tidigare haft det kämpigt i år och är ner över 35% sedan årsskiftet. SEB håller årsstämma i morgon. SAS har ju haft det idag. Det blev ganska så stökigt men inte på grund av frågor om vad som händer med aktien som nu kommer gå ner till noll. Det har vi pratat mycket om. Men på grund av att klimataktivister ställde sig upp, ställde frågor och störde ordningen. Tillbaka till morgondagen. SEB alltså årsstämma blir troligtvis lugnare. I övrigt ser det inte mycket på bolagsagendan men på makrofronten har Sofie Gräsberg hittat en hel del spännande. Dagens stora huvudnummer får vi redan klockan 5 på morgonen när världens sista land med minusränta kommer med sitt räntebesked. Väntat är att Bank of Japan höjer räntan till 0% från nuvarande minus 0,1%. Och det efter att vi ju i fredags fick siffror som visade på den högsta löneökningen på över 30 år. Och höjningen blir i så fall den första räntehöjningen på 17 år. Vi får även räntebesked från Australien där centralbanken väntas följa spåret sedan november och lämna styrräntan oförändrad på 4,35%. Båda blir ju en bra upplandning inför Feds räntebesked som kommer på onsdagen tillsammans med en uppdaterad dotplott. Och så är det dags för SEV-index över klimatet i tyska näringslivet. Sentimentet väntas stärkas till 21 från nuvarande 19.
Och på bolagsfronten så kan nämnas att SEB har sin stämma. Ja, vi hinner nästan få in USA-börsen live här i sanningen. Ja, men det tror jag nog om vi håller lite låda. Men terminerna för Wall Street har ju i alla fall indikerat stigande kurser efter nedstället i fredags. Om vi snackar lite bolag så har det ju rapporterats idag om att Apple förhandlar med Google om att integrera sökmotorbolaget AI-motor Gemini i iPhone. Och det här är den typ av avtal som skulle kunna skaka om hela AI-industrin. Så i förhanden ser vi Google stiga 5% eller då Alphabet-moderbolaget och Apple en dryg procent. Och Nvidia, apropå AI Fredrik, går ju också upp här i förhanden. Ja, och man ser direkt nu har faktiskt också börserna öppnat och det dundrar på. Det är över 1,2% här nu på Nasdaq och under procenten på S&P. Så det är fart i teknikbolagen där borta och det är bara hänga med på di.se för senaste nyheter om det. Mm, verkligen. Och så önskar vi en trevlig dag så länge. Tack för oss.